Vet ni varför skåningarna kallar stockholmarna för mosa? Jo, det är för att de skriker och skitarna är. Nej, det är inte sant. Men vad som är sant är att vi idag har fått hit en västerbottning, och så har vi fått hit en skåning, och så har vi fått hit en hälsing. Idag ska vi att få presentera Jan Bylund, Siw Malmkvist och Östen Eriksson. Åh, vad fint det känns. Ja, det känns bra. Ja, jättefint. Ja. Tycker jag. Koselig. Ja. Ja, jag har det så bra. Ska jag berätta en historia, eller? Ja, snälla. Tänkte aldrig, du frågade väl aldrig någon gång annars? Nej. Jo, nej, men alltså det här var på den tiden skolan kallades för folkskola. Och då gick man i 7 år, tror jag. Vet ni, är det någon som känner till det? Ja, ja, men. Ja, jag gör det. Ja, okay. Och så gick man inte varenda dag, eller morsan gick inte varenda dag, så man gick bara någon sån där dag ibland, och man gick på lördagar också. Så att det var inte någon ordning. Det gjorde jag också. Ja, ja, det gjorde jag i början. Ja. Och så var det på den tiden skolinspektör var ett väldigt fint yrke. Han får omkring och inspekterade. Det enda jobbarna hade var att titta, jaha, hur var det här då? Och så skrev han något protokoll förmodligen. Och den här skolinspektören, han var ute på sitt sista jobb. Sin sista inspektion. Och den största dygd han hade, det var att vara punktlig. Det såg han som det bästa. Att komma i tid. Och det har liksom med skolan att göra det också. Mm. Och så åker han i sin bil på väg till sin sista inspektion och så put, säger han. Från motorstopp. Ja, han körde bil. Ja, han körde bil, ja. Sa inte det? Nej, jag tänkte för han. Nej, han körde bil. Det förstår man. Han körde bil och så fick han motorstopp. Och så gick han ut och han tittade. Han gick runt och tittade. Han förstod inte var det måste... Bilen stannade och han begrep inte varför. Så kom en kille cyklandes förbi. Har fått fel på bilen, säger han. Ja, säger han. Har fått motorstopp. Han stannar bara, säger inspektören. Ja, vänta, ska jag kolla, säger killen. Han var 10, 12, 13 år. Öppna motorhuven, ska jag titta, säger killen. Så inspektören, han visste vad baken till motorhuven var. Så han gick och öppnade motorhuven. Killen gick dit och tryckade dit 3 kablar till tändningsdosan där. Och så, ja, prövar nu att starta. Så. Brum, brum, starta. Jättebra. Bilen gick igång. Körde iväg och så inspektören jätteglad och satt sig och körde bilen. Och så kom han på, 12-13 år, ska vi gå i skolan där pojken? Så han, stopp! Så han ropade, ska inte du vara i skolan, säger han. Jo, sa han, men magistern tycker att jag är så dum i huvudet så han ville att jag skulle vara borta från skolan idag. Det kom ju en skolinspektör. Och han kanske var den smartaste av dem alla. Ja, men han fick igång skolinspektör. Bil, ja, du fick igång bilen. Ja, tack. Och bilen går bra. Men undrar du var på samma under samma tid, för det var någon resande från Stockholm som var ute och körde på Norrlandsvägarna. Och de kör ju för fort, för de tror att de är hemma. Mm. Och vägarna var ju då, när du var ung, lite sämre, har jag fått höra talas om. Och han körde ner i diket och svor ju nå vansinn. Och det kom förbi en bondpojk i en traktor och stannade sig och lutade sig över och tittade. Och han svor, och det var raff här i vägarna i Norrland. Och norrlänaren sa, tyckte du det är något bättre i diket då? Vilken bra kommentar alltså. Det här var ett ålderdomshem. Alltså, mor och Anna skulle in på ålderdomshem. Mm. Det var dags att åka in på ålderdomshem. Apropå, vägarna i Norrland. Nej, men det var dags att åka in på ålderdomshemmet. Och det var ett väldigt fint ålderdomshem. Ja. Och det var fint. Och maten var bra. Personalen var underbar. Så mor och Anna satt där i fönstret när han lutade åt sidan. Så var personalen där och reste upp den på en gång. Så hon lutade åt den andra sidan, så var personalen där och rätade öppna på en gång. Det var liksom... Och på söndagen då kom sonen hennes dit och frågade, mor Anna, hur är det här på ålderdomshemmet? Ja, det är väl bra, men man får inte fisa här. På tal om hög ålder, så var det ett par som hade... Det var från Piteå faktiskt, som av en händelse. Ja. Så hade de varit gifta väldigt länge, jag tror säkert minst 40 år.
Och så skulle de åka iväg på en resa och fira det här riktigt ordentligt. Så jag tror de åkte till Mallorca eller något sånt där och så tog in på fint hotell. Och så skulle de ut på kvällen då och gå på fin restaurang och fira det här ordentligt. Och de sitter där och det, alltså, allting är som perfekt. Va? Det är levande ljus och lite fin musik i bakgrunden. Fin mat kommer in och månen syns på himlen och det är alldeles vindstilla kväll. Mm. Och så lutar sig frun fram mot mannen och säger att jag känner mig som så varm mot hjärtat på något vis. Och då säger mannen, ja det är inte så konstigt för du har ju ena tutten i soppan. Ja, jo då. Visst är det fint? Ja. Om vi går tillbaka i tiden också, det är återigen en sann berättelse. En man som hade köpt, när de här grillarna kom och blev populärt att stå ute i trädgården, som man kunde veva. Alltså som, och man kunde sätta på en spädgris eller en kyckling eller något för att få jämn yta. Han hade köpt en sån dyr, fin. Han ställde sig på bakgården, hade ett sånt här högt plank runt omkring så ingen kunde. Och han stod där och det började ju osa gott. Och utanför planken så kom en av stadens gentlemän som brukar sitta utanför bolaget på måndag morgonen och vänta. Och han kände att det sprakade och luktade grejer så han sträckte sig över. Och så med alkoholdimmiga ögon så såg han hur han stod och vevade. Så då sa han, hörru du, visst är det fint att det är någon som spelar positiv? Men det är bäst att du slutar nu för det börjar ryka om apan. Vad fint. Ja, vad fint det var. Det är gulligt. Det var en kille som hade blivit bestulen på sin cykel och han var... han var vansinnigt förbannad och så berättade detta för sin kompis. Och han sa, hur ska jag bära mig åt för att få tillbaka cykeln? Och då sa han, du, jag har en bra idé. Gå till kyrkan på söndag. Och när prästen säger, du ska icke stjäla, så kolla dig omkring där så ska du få se på fanken. Då ser du de skyldiga där. Jättebra idé. På måndagen träffades de igen och kompisen sa, hur gick det då? Jo, det gick riktigt bra, förstår du. För att när prästen sa, du ska icke hava begär till din nästas hustru, då jädra kommer jag ihåg vad jag ställt cykeln. Jag ska återgå till mina snuskiga historier. Nej, så, ja, det här handlar om ett par som hade lite, de hade lite svårt att få till det. För hon ville inte riktigt. Alltså hon ville inte. Vad tråkigt. Ja, det var tråkigt tyckte han också. Så han, de kom överens om att han skulle, eller han kom inte, han kom överens. Gubben kom överens. Han kom överens med sig själv att han skulle gå till apotekaren och få åt sig någonting som han kunde göra frun lite piggare. Ja, säger apotekaren, vad har vi det här lilla pulvret här då som man kan strö i sängen så här så, och då blir hon garanterat lite gladare så. Och men du ska bara använda lite grann. Det är alltid sånt i såna här historier att man ska använda lite grann. Ja, inte för mycket. Inte för mycket. Nej. Ja, och så, och lagom precis svenskt. Så att ja, han fick en påse med sig hem och hälla ut i sängen så här så här. Och så för säkerhets skull så hällde han på sin sida också så här lite ordentligt så att det skulle ta. Ja. Och så på natt låg han vänta på natten och så liksom frun la sig där på sin sida och så. Och rätt vad det var så reste hon sig upp på natten så här. Åh, jag vill ha kar, säger hon. Och då reser han sig upp och så säger han, jag går! Ja, fint! Tack snälla Östen och Siv och Jan för att ni kom hit. Ja, tack. Vet ni vilken fågel det är som lider av oral galvanism? Det är amalgamen. Hej då!